Ja, Sean George, god morgon. God morgon. Hur har helgen varit? Det var jäkligt bra. Vi ska faktiskt flytta nästa helg. Så att, okay. Jag har varit lite meck med det. Men annars har det varit en jäkla fint väder i helgen i alla fall. Tog en jättelång promenad igår och rensade hjärnan lite. Skönt. Du, jag tänkte fråga dig. Det nyhetstempot är snabbt. Mm. Vad är det viktigaste du tar med dig i nyhetsvärde från helgen? Jag skulle säga att Italien hade ju två dagar i rad där dödsfallet gick ner. Vilket görs lite hopp i västerländskt hopp. Och USA höll sig okej i helgen. Ish. Så att vi får se så att futures aktiemarknaden verkar vara flattish idag till att börja med. Jag tror det är rätt. Jag tror att vi ska upp nu in till ombalanseringen. Så att det är mycket som när aktier har gått ner så pass mycket så finns det mycket pengar som ska in i aktier rent systematiskt. Och det är rätt stora siffror med att vi har haft så pass stort fall på en månadsvis. Så att jag tror idag och imorgon så kan vara risktillgångar rätt okej. Men sen har vi den stora jättesiffran, så arbetslöshetssiffror i flera länder i Europa och sen en stor non-farm payroll på, vad är det, 08:30 amerikansk tid på fredag. Så att jag tror att vi startar veckan okej. Helgen har varit okej, nyhetsflödet. Och sen har vi den här tekniska grejen att mycket aktier köpa. Och sen tror jag att vi kan få det lite svårare när vi ser faktiska datan som kommer ut från det här. Annars hade vi faktiskt en rekordstark vecka på börsen förra veckan. Jag tror det var den starkaste sen, om det var 38 eller någon gång under 30-talet tror jag. Ja, 31. Ja, till och med. Dina tankar kring det? Alltså, jag tycker det är oerhört problematiskt när måndag, tisdag, det är de största förra veckan, de största nedgångarna sen 31 och sånt. Onsdag, torsdag, fredag så har vi den största uppgången sen 31. Jag tycker det är problematiskt att det är The Great Depression som man måste gå till för att hitta när volatiliteten var så hög som den är nu. Så att, och även mitt i The Great Depression så hade du en 50% uppgång i aktiemarknaden. Så det är faktiskt inte ovanligt även i mitt i höga lågkonjunkturer. Någon som skickade ut någonting förra veckan, kommer ihåg The Bull Market Rally hösten 2008. Nej, det gjorde inte jag heller. Och det är lite så. Men det händer samtidigt som man går tillbaks och tittar, liksom pratar med folk. Alla tror att marknaden ska ner. Alla. Så att den kanske ska upp ett tag till för att folk ska bli bullish. Annars, du och jag har ju pratat väldigt mycket om kreditmarknaden. Och flera vittnade förra veckan om att det har lättat upp. Vi har sett en del affärer i Sverige och runt omkring. Vad känner du för den marknaden just nu? Den är nu fortfarande för liten för oss att investera i. Men den är helt öppen. Den är öppen. Amerikanska marknaden är öppen. Europeiska marknaden är öppen. Så att jag tycker väldigt starkt att alla fonder behöver öppna också. Liksom att det finns några som är i vägen att släppa loss folks kapital fortfarande när marknaden är öppen. Liksom vi ändå har haft den största uppgången på aktiesidan sen 2008. Vissa delar av kreditmarknaden har också gått väldigt bra förra veckan. Så det finns ingen anledning för fonder att vara stängda. Och det kan väl räkna med att centralbankerna kommer fortsätta att skjuta till pengar om det skulle bli problem igen framöver? Ja, absolut. De förstår ju själva hur viktigt kredit är. Jag hade gärna sett att Riksbanken gick lite längre ut på kurvan, det vill säga att de inte bara gjorde cert. Men de är i alla fall liksom väldigt tydliga signaler att kredit måste fungera, och det har vi sagt länge. Det kan bli en härdsmälta i kredit bara så länge, därför att när kredit inte funkar så funkar ju inte ekonomin, den bredare ekonomin i samhället. Så att du, amerikanska centralbanken lite starkare åtgärder i kredit. De gick ut 5 år, så är ju bara
De gjorde sagt. Jag vet att det är en del fonder som sitter och hoppas på att de ska göra high yield innan de öppnar. Det är en centralbanks mandat att inte köpa high yield. Då pratar vi S&P på 1000 innan de börjar gå in och liksom ge equity liknande tillskott för ekonomin. Så att, jag tycker att centralbankerna har varit väldigt starka. De har varit väldigt tydliga. Och de har liksom satt en liten staket runt kredit och sagt här är linjen, här går ni inte förbi, den här delen ser vi till att det funkar, vilket är superpositivt. Avslutningsvis Sean, jag tycker att det låter som att du är lite mer optimistisk nu när vi går in den här veckan jämfört med tidigare. Stämmer det och i så fall varför? Det är jag inte. Jag är optimistisk idag och imorgon. Idag? Okay. Ja, precis. Jag är optimistisk att liksom månadsslutet ska vara bra för risktillgångar i och med att vi har haft så pass stora sättningar. Jag vill se att kurvan, jag vill veta, det är fel. Jag vill i alla fall ha en hum om att USA har tagit viruset på allvar. Trump börjar komma dit, det är kanske det som du märker på mig. Att han lyssnar på vetenskap. Det är liksom, han kan ju allting. Och nu börjar han lyssna på andra, vilket är positivt. Men jag har sagt det väldigt länge. Tills jag vet vad som händer i USA med viruset så kommer inte jag gå in. Men samtidigt så köpte vi förra veckan Coca-Cola, Pepsi. Eller förra veckan Coca-Cola, Pepsi, City, Bank of America. Vi köpte de här American Staples. Liksom de här bolagen som är så pass starka. Som Fed har faktiskt gått in i hjälp. Så att ja, vi sitter inte och gömmer oss längre. Vi spelar offensiv. Vilket är kanske varför jag låter lite mer glad. Okay. Än att bara sitta under skrivbordet. Men non-farm payroll kommer vara hemsk. Mm. På fredag. Och vi måste se någonstans. Där vi kan ha tumme om att kurvan börjar flaka ut i USA. Innan jag blir jättepositiv. Men jag är inte jättenegativ heller. Det låter, jag tar det lilla handstrået och med mig i varje fall. Sean George, tusen tack och lycka till den här veckan. Ja, detsamma. Ta hand om dig. Detsamma.